Hej bloggen, jag hade tänkt att prata lite om Facebook och sådana saker. Det finns lite saker som jag irriterar mig väldigt mycket på. Så ja. 1. Det är när en tjej har en bild på henne som ser ut så här. Och så får en massa kommentarer bara: åh vad fin det är, oh my god, jag med ditt utseende. Åh snygg, jag har glömt mitt nummer, kan jag få dejta, bla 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 bla. Och så frågar man typ till exempel någon av dem som har kommenterat bara: vad tycker du om henne? Liksom, om man sitter och pratar bara så, vad tycker du om hennes utseende? Tycker du hon är fin eller inte? Nej, hon är inte fin, säger de. Man bara, för har du kommenterat att hon är fin då? Så ingen har bett att kommentera, så varför räcker du snäll eller vad man ska säga? Det är så jävligt synd, för att det har hänt så himla många gånger. Jag, antingen så skriver jag inte, och om bilden är jättefin, då kommenterar jag. För att, alltså, jag tycker det är så irriterande. Att, liksom, varför räcker snäll när man inte tycker det? Och sen 2. Det är när en tjej har typ så här. Och sen får man så kommentera: åh vad fin du är, oh my god, så jävla fin du är. Och jag vet inte vad, man bara, hon har bit på sin rygg och så ser man hennes händer. Är hon fin då? Alltså man ser till hennes ansikte. Man bara, lägg ner, vad är det ni håller på med? Oh my god. Jag ska. Och en till sak som jag tycker också är skit irriterande. Det är det här. För att du faktiskt ser en massa frågor, så var jag typ bara, jag vet inte om jag har sagt det förut, men ja, typ, vad har du för mobil? Så finns det typ Samsung, iPhone, HTC, Blackberry, Sony Ericsson, alltså alla de där. Så kommer du bara, sa du Sten? Fråga Gandalf. Sa du Sten? Fråga Gandalf. I alla jävla frågor ska det finnas sa du Sten eller fråga Gandalf, eller om inte fråga Gandalf typ, jag har Gandalf mobilen. Jag har Gandalf mobilen. Jag tycker det är så jävligt, kan man inte bara svara på frågan som vanliga människor istället för att leka roligt typ och bara, sa du Sten? Sen en till sak som jag tycker är jätteirriterande, alltså det finns jättemycket saker, men jag säger det mest irriterande. Det är på Facebook, på loggen, när man ska skriva som status liksom, det står så här: vad gör du nu? Då kanske man skriver typ, jag ska till Västerås, woo! Typ, så får man värsta kommentarer bara, kobry. Jag blir så jävla irriterad, liksom, antingen, det finns 2 alternativ. Antingen så skriver personen, alltså kobry, för att den ska få massa like och för att den ska vara liksom så här rolig, cool eller vad man ska säga. Eller så har den inget liv, så den sitter och kommenterar massa onödigt kobry, jag vet inte vad. Man bara, vet du Svenne, vart kom du ifrån? Jag kom från mammas. Tur att det fanns lite IQ i dig. Friday, gonna get down on Friday. Ja, det finns ju så mycket att prata om här i världen. Men det var det toppdrygaste på Facebook. Sluta, jag säger, jag tycker inte att personen är fin. Skriv inte att hon är fin, för att det kommer inte ändra situationen, man ska säga. Har hon en bild på henne när hon bara... Skriv inte att hon är fin, för att det är en bild på hennes rygg. Vad har hennes rygg med hennes ansikte att göra? Har någon skrivit någonting, skrivit till kobry, för att kobry på dig också då. Är det en fråga, svara på frågan, så är det bara, Sörnesten, fråga Gandalf, Sörnesten, fråga Gandalf, I hate the beat of my heart getting louder whenever I'm near you, and I see you with him, slow dancing, tell me apart cause you don't see. Whatever you kiss him, I'm breaking. Oh, how I wish that was me.